Lejonden ibland haft tystare perioder då de varken släppt skivor eller haft spelningar. Om någon behöver en liten påminnelse så är det bandet bakom mina solglasögon som jag talar om. Men nu låter det igen och samlingsskivan Jag tar mitt liv med popmusik släpptes i förra veckan. Docenterna är här idag för att spela för oss och för ett samtal. Och de drar igång den här morgonen här och nu med låten Utan dig. Utan dig
Vilken liten ensam applåd det blev här, men den är tapper. Och jag håller i den länge. Kricke, Joppe Pilgren, Ida Schultz, Lally Lövgren, John J. Klingberg. Välkomna upp och sätt er. Härligt. Här vid frukostbordet. Du var snabbt på det. Ja. Det är värsta snabbt. Du hade fått order. Ja. Hoppa upp och sätt dig så fort du kan efter att du har spelat låten eller sjungit. Ny samlingsplatta. Yep. Sammanfattar åren 1980 till 2007. Kom ut förra veckan. Och jag läste någon väldigt, väldigt lycklig recensent som skrev att det enda tråkiga med docenterna är att de inte gör fler än 3 spelningar i år. Läste ni den? Men vi ska göra fler. Vi ska spela i sommar. Ja, förra året gjorde vi. Det var lycklig, men felinformerad recensent. Ja, men vi har fått massa sån, alltså, vad ska man säga, kritik eller beröm som har varit så där att ja, det är ju bara en ny låt på platta, fast det är å andra sidan det gamla så bra, så att det är, man köper det för att man tycker att det är bra. Så att vi är jätteglada. Men då vi rättar till misstaget på en gång, tycker jag, och hör efter hur ser det ut nu framöver. Kommer ni att ge er ut på turné? Inte säger. Vi ska spela i sommar. Ja. Göra festivaler och så. Ja. Sen under våren vet jag inte riktigt. Nej. Men i alla fall i sommar. Ja, men alltså, vi vill spela nu, för nu är vi liksom i bra form. Vi är på gång. Mm. Och ni är väldigt laddade. Ni verkar ha jättekul när ni står där. Vi gör oss till lite. Ja, men då ska det helt okej. Ni är ju ändå artister. Nej, men det är så, alltså, det är så att det är liksom varför eftersom det är en lång historia som är från 1980, fast egentligen är från 78. Mm. Men vi vill liksom inte ta att det blir hur många år som helst. Så vi tog 1980 till nu. Liksom. Det är ju skitlänge. Men varför bandet har hållit ihop så länge, det är för att på något sätt vi tycker att det är fantastiskt kul att göra de här, alltså att träffa varandra och göra poplåtar, och sen att det är fortfarande en sån här nerv som man liksom som är häftig, alltså sån här energi kanske? Energi, en känsla som är sådär att det ger en kick och det är nervöst och det, liksom, det måste bli bra och allt det här. Och det är fortfarande så det är skitkul. Men är det möjligtvis så att just att det är så att ni känner så nu mycket för att ni också ibland väljer att kliva ifrån varandra, ta ett steg ifrån varandra? Ja, det tror jag. Jag tror det är jättebra att vi gör andra saker, att vi sådär, så att vi inte skulle gå tillsammans jämt och göra spelningar hela tiden, kanske skulle bli trötta på varandra och irriterade och sådär. Men nu när kan väl inte tänka mig det? Nej. Nej, men prova ska vi få se. Men så jag tror att det hänger nog ihop. Liksom att när vi ses så är det så himla kul. Mm. Och alla är så laddade och liksom vill sådär, göra bra grejer. Mm. Vem är det som har varit i Japan i 2 år? Det är jag. Det är du. Vad gjorde du där? Jobbade. Vi var nyfiken. Med vadå? Nej, jag jobbar med i ett företag. Ja. Så det var, jag jobbar med ledarutveckling. Något helt annat än helt andra grejer, ja. Hur känns det för dig att komma från ledarutveckling i Japan tillbaka rätt till kul, alltså. Eftersom jag jobbar mycket med grupper och ledarskap och sådana saker, så känner jag, alltså, ja, det är ju helt olika världar. Jag håller isär de världarna rätt. Ja. De vet knappt om på jobbet att jag spelar. Nej, okay. Kanske någon som har gått upp i morse idag då. Men, det finns mycket paralleller, mycket man kan lära emellan, tycker jag. Och våran grupp som har överlevt så himla länge. Vad är det som är drivkrafter och sådana grejer? Alltså det... Och tydliga roller också, tror jag. Bra ledarstil. Mm. Alltså, jag... Annars kan ni ju vända. Ja, precis. Men vad är det som är drivkrafterna? För jag läste också någonstans att i tidernas begynnelse då, kan ha varit på sent 70-tal, då var liksom själva målet, det var att få släppa en singel. Ja. Det har ni ju fått göra med råge, kan man ju säga. Nej, men alltså, jag tror att vad man hela tiden jagar, vi gjorde så här en spelning på The Base i Stockholm i onsdags som gick jättebra, va? Och hela den där drivkraften är att få till någon eller ett par låtar som är så här guldbra, eller få till en spelning där det är så här, okej, där spelar Jon, jag hör vad Jon spelar, då reagerar jag på det. Vi har ju en rätt fast form, och ändå så här att man får till de här, alltså, det är en sån dröm att kunna få till så här en jättebra spelning, och har man gjort det så kan man liksom inte, ja, men ja, då kan man inte släppa det, och då känner man så här, ja, men vi kan göra kanske en låt som är lite bättre än de där förra. Vi kan göra det som så här, så att liksom, den är, kanske ibland kan vara fel på mixen, ibland kan det vara fel på någonting, och även om låtarna är bra så vill man ändå liksom toppa det där på något sätt. Så man det är liksom en utmaning till en själv hela tiden. Mm. Som är så här. Men jag tycker man har det, vi har en lyx som man inte har i företagsvärlden riktigt, det är att man är, alltså, vi måste inte ge ut en platta. Vi måste inte, det är inget, vi har inga tider, ingen budget.
Vi har inga sådana ramar som styr oss, utan det här lever helt sitt eget liv. Mm. Och vi gör, alltså det kan man inte... Ja, vi är helt så bra kan man inte ha det överallt, men just i det här vi gör nu så är det helt bara... Vi ger ut en platta när den är färdig. Mm. Det är ingen som... Alltså, vi ger inte ut en platta för att... Och nu är den alltså färdig då? Ja, just det. Ja, exactly. Du som är företagsledare. Ja, just det. Fokuserar på det här. Vi åker ut och spelar i sommar. Och vi är väldigt nöjda. Okay. Det är den bästa plattan vi har gjort, kanske. Ja, men det var kul att samla allt det här med DVD och liksom massa... Rota allt det där gamla bilder och liksom filmer och så. Det är rätt kul för att du visar också. Det finns ett spår på den där DVDn som visar hur lång processen ändå är för att få till en kort poplåt, den här som är dags att bli hög. Som vi spelar nu. Där vi, nu var ju Broderie på att Kiki var i Japan, men Kiki spelar ju med ett japanskt band. Mm. Och liksom, han får låten och så tränar han med japaner. Och sen så kommer han hem en helg, spelar vi in låten och sen så, ja, så blir vi plågade med att göra sångpålägg och alltihopa. Mm. Det låter inte så plågsamt faktiskt som jag ska vara. Ja, men alltså det, Chip som var producent där, han sa... Eftersom det bara var en singel vi skulle göra så var vi ner, så var jag skulle jag sjunga liksom ledsånger då, så kommer från så här Borlänge, jag kan inte härma dem och så bra, men så här, jag försöker sjung en gång till om jag är helt slut i rösten, men vi kör tills rösten är slut, för det är inget album vi håller på med. Han var cynisk. Så jag säger att jag pratar på 4 dagar så här. Men du, vad heter det, om vi återgår till det här med drivkraften lite grann, för att jag vet, jag läste också någonstans att eran drivkraft var att ni ville att människor skulle, i början då, att människor skulle tycka någonting, oavsett om det var någonting bra eller dåligt, bara att nästan, jag fick känslan av att det ni ville, det var att lite väcka folk, skaka liv i dem lite grann. Ja, men det där också, det är också, apropå eran så här tonårsdiskussion, ja. Så handlar väl väldigt mycket om, i alla fall i början, om att man vill bli sedd. Mm. Man vill vara speciell och man vill bli sedd. Mm. Och det tror jag ju fanns i början, absolut. Och så. Och sen hur man gör det, jag tror att alla, jag menar, det vill ju alla. Det är därför alla vill bli såna här som du, till exempel tv-stjärnor. Ja. Nej, men alltså, jag har ju också världens roligaste jobb. Ja. men det här med att bli sedd, finns det någonting kvar av det nu hos någon av er? Eller? Jag kan tänka mig det. Du är den här lilla, liksom, den här lilla ironiska spelvinkeln på flaggen. Helt uppriktigt faktiskt. Nej, men det är väl en känsla vi har alla när vi kommer till repet. Jag känner att alla man kommer. Vi ser varandra i bandet. Mm. Man väljer kanske inte att lägga upp på en scen om man inte vill bli sedd och visa att man håller på med grejer och sådär. Mm. Kanske man har andra forum. Mm. Den här spelningen som ni hade nu i veckan, som du pratade om, så lyriskt och kärleksfullt. Det var ju en väldigt, väldigt succé faktiskt. Och ni har ju kvar många av era gamla fans, men ni har ju fått nya också. Ja, det är jätteroligt. Det var ju rätt många som åkte från olika, så här, från Tran och så, och från olika ställen till spelningen. Det är rätt häftigt. Så hade vi också med en 17-årig grabb. Ja. Som skrev på hemsidan, för han kom inte in på det basen för han var för ung. Mm. Men då plockade vi med honom i bandet på solglasögon, fick han köra och då fick han ju komma in. Det måste ha varit hans upplevelse. Albin, en skön lirare. Albin fick vara med på solglasögon. Han måste ha dragit loge i 8 timmar också. Han måste ju varit överlycklig. Så åkte han hela vägen från Gotland också. Så han fick lite kräv där för sin ansträngning. Men solglasögon är annars den låten som väl nästan alla vet precis vad man pratar om när man nämner. Är det den som folk jublar mest åt när ni spelar fortfarande? Eller? Man kan säga så här, bland folk som inte känner till oss så kan man säga så här, jag spelar en band som heter Docenterna. Uh-huh. Ja, med solglasögon, aha. Mm. Så funkar det, va? Så det är en sån liksom öppnar för folk. Men sen när det gäller våra fans så tror jag att de gillar ju Bensin i blodet. Mm. Det är det. Mest. Ja, det är i alla fall den jag gillar mest. Därför säger jag att de gillar den mest. Du önskar att det skulle vara så. Vi får se lite sköna bilder på er här när ni kör solglasögonlåten också. Och när det vackra ögon, de var stora och gröna. Satt och tände till med hennes bröst var sköna. Så vi slank ju väl. Ja, lite nostalgitripp fick vi här innan vi avrundar vårt samtal. Nästan alla som jag har pratat med inför det här programmet har sagt när jag har nämnt att ni skulle komma hit.
wow, vad kultigt. Just det ordet, kultigt, har varit så här. Docenterna är kultigt. Så, vi stänger luckan till kultigheten för en liten stund och önskar er stor lycka till med turné och med nya plattan också naturligtvis. Stort tack. Tack så mycket. Tack. Och jag ska ner till Margita, nu ska vi se, Ninac. Ninac, eller hur?